Mitt namn är Kjella och jag är 17 år och ska spendera mitt utbytesår i Texas. Jag har fått äran att vlogga som studentreporter. Jag landade i Stockholm för ett tag sedan och jag har sagt hej då till alla mina vänner och min familj och så. Det känns lite tomt just nu, men det kommer bli jätteroligt imorgon när jag ska träffa alla andra utbytesstudenter och vi sedan åker vidare till New York. Så, nu är klockan 8 på morgonen ungefär och jag har vaknat. Vi ska äta lite frukost och så och sen bära av mot Arlanda. Hotellet i New York och jag har precis tagit in mina grejer. Jag bor tydligen med en norsk rumskompis, men hon är inte här just nu. Men jag möter väl henne lite senare. Nu går vi runt här i, vad är det, The Village. Och vi har precis besökt Friends-huset. Och sen så ska vi till Rockefeller Center. Nu är klockan alldeles strax 9 och vi är tillbaka på hotellet. Nu ska vi inte göra så mycket mer, vi ska typ göra oss i ordning för kvällen och sen så ska vi sova. Imorgon är en hel dag med sightseeing och shopping. Men jag kommer avsluta den här avresevloggen nu, så vi ses nästa.